fort som tusan det är. Så. Ny event week. Så. Det är ny event week idag. Igår vann jag den där bilen, vad heter den? Okay, the networks are down, the equipment is ready. Shut up, man. Stop it. So you can feel it. Right. I am not interested. Det här är ingen bil jag vill ha. Stopp. Vad är bilen? Vad är det? The casino store is open. Come dressed like you deserve success. Vad är det här för bil? Stopp. Tråkig bil. Nej, det är ingen mer. Det är inte någon mer. Stopp. Stopp. Det är ingen. Hurra! Det var det. Stopp. Fan. När spannade jag igår då? Stopp. Nej, vi har det här. Vi är som. Tror mina. Kolla vad veckan ska göra. Ny eventvecka. Det här har jag inte. Det är den här ju! Det är den bilen! Det är den bilen jag vann! Det är den här bilen jag vann! Det är ju den här bilen jag vann! Igår! Vad fan är det? Det är nyaste bilen! Det är den här jag vann ju! Det är den här jag vann igår! Nya Keoprico Heist-bilen! Det är den jag vann igår! Och jäkla nice! Den här tänkte jag köpa när man blev på rea, men nu vann jag den bilen. Fan, då behöver jag inte köpa den. Då slipper jag köpa den bilen. Jävlar vad nice det var. Den bilen jag vann igår. Jävlar. Sakerlig. Slipper jag köpa den här bilen. Satan vad nice. Jävlar vad nice. Åh. Vad var det? Ny eventvecka. Ny eventvecka har vi här. Och stopp. Är ingenting på rea. Här. Savestra är fortfarande på Prime Gaming rea. Ni har Twitch Prime. Prime Gaming så här. Här har vi rea. Kina Classic. Inte mycket rea här. Det var det här. Casco är på rea. Stånd. Det var inte mycket rea här inte. Stånd. Såklart Slam Truck är på rea. Nu när jag redan har köpt den. Man skulle ha väntat ståndet. Men
Ingenting här nej. Kolla här, vi har här då. Ingenting på rea här. Dålig med rea här. Dålig med rea här. Ingenting på rea här. Ingen får reda där, nej. Båtar. Ståndbåtar. Ingenting får reda där. Varslock. Har vi någonting på rea? Här har vi rea. Winky. Manchester Scout. Så här var Twitch Prime rea. Säg vad man ska med Winky. Och stopp. Och ingen mer. Verkar så. Här finns några Prime Gaming. Så, Prime Gaming så här på rea. Account. Insert inte på rea. För er som vill ha insurgent. Det är också Prime Gaming. Det var inte mycket. Det här är in en tvekan. Stopp. Den där bilen vill jag inte ha. Stopp. Jag har inte ens plats för fler bilar. Fan då? Klockan mycket om jag ska spinna nu. Stolt. Jag kolla hur många minuter jag har. Jag har alltså en extra massor. Jag har en sån här. På jobb så här. Stopp. Jag ser om Rockstar har kunnat. Ingen double cash här. Ingen double cash på den här. Ingen double cash, ingen triple cash. Stunt race. Stunt. Ingenting här. Ingenting på hot ring. Här har vi! Double cash på transform race. Stunt. Double cash på transform race. Double cash på alla transformers. Så passa på att köra. Ingen att capture. Last team standing. Ingenting på killen i det hela, survivals. Ingenting med survivors. Stopp nu! Ingenting med missions. Inget... Ingenting att göra. Här då. Ingenting på Arkota, inget på Beast. Ingenting här. Vi har bara double cash på stunt race. Transform race. Här har vi. Hunting pack.
alla hunting packar på triple cash och triple RP. Oh, prodigy. You know, prodigy. Ah. Oh. I'll transform right. Double cash or triple cash. RP. Inget annat. Fan! Stånd! Fan, hur många minuter kvar är det? Stånd! Va? 38:55. The inside track features the top film. När sprang jag verkligen bil igår egentligen? Då skit jag, då hoppar jag över, då hoppar jag över dagens akrobid. Jag hoppar över dagens akrobid. Det här var fan. Men det här var fan. Nej, i den här eventveckan, det var inte så mycket. Bara tråkigt. Transformers är kul, kul för oss. Ja. Där har vi bilen. Podiumviken. Tråkig bil. Det får vi leva med. Ja, hej då.